Dags igen! Vi ska köra lite rygg idag här på Gymotti. Och det kommer vara så att vi ska testa igenom alla maskiner. Fortsätt på den här gymseriesen. Ja. Och nog om det, alltså jag är så jävla pumpad för det. Ja, fan, nu kör vi. Sätt igång direkt. Full fart. Stenhårt direkt och så hör vi av senare. Första övningen vi kommer köra är en lat pullover maskin. Och det är egentligen så att det är en maskin som gör att vi isolerar våran ryggmuskel, latsmuskeln, utan att vi ska jobba med armarna. Man brukar köra den här i kablar eller liknande, men det här är mer gjort för att bara använda sig i maskin. Inget speciellt med tyngden eller någonting, utan man känner bara att man får ett bra jäkla stöd i den här. Och jag får ett bra tryck i bröstryggen, så jag får en ordentlig stretch. Det är det som jag tycker är riktigt bra i den här maskinen kontra en hamstring lat pullover. Vi matar igång, kör vi tungt sätt här. Sen är vi igång. Nästa, det är en lätt pulldown-maskin. Här har vi två grepp som är rotationsbara, om man säger så. Som gör ändå att vi kan jobba med mer vinkel med handleden. Vilket gör att vi kommer kunna jobba i olika vinklar där vi vill få den här spänningen i ryggen. Vi kommer börja med att köra med som en vanlig lätt pulldown, att vi håller den rakt ut så. Men här finns det också två olika alternativ, att man kan välja en som håller lite tajtare. Som ni kollar här uppe, om vi väljer att köra här, så hamnar vi automatiskt lite längre ut när själva draget kommer. Så det är lite bättre om man vill sikta på lite mer av utsidan av TEDS. Annars kan man också köra här, så det är lite mer som en close grip lat pull då. Så det är riktigt bra ändå. Sen kan man ju också jobba att vi kör close grip. Då kan man jobba mycket tajtare, eller om man vill välja jobba lite bredare också. Så bra alternativ på en lätt pulldown maskin, måste jag säga. Nu sätter vi igång, matar ut. Let's go! Det är intens alltså. Ta tid att ta tillbaka andningen, men vi kör direkt. Då har vi nästa, då är en roddmaskin som vi har. Och med två handtag. Vi kör båda samtidigt, så får vi se om vi mixar lite sen också. Men vi kan ha ett alternativ att köra en här, hand här. Och det som är bra med handtagen här, det är samma sak här, att de är helt, att man kan rotera dem fullt ut. Och sen är det så att själva tyngden på rodden nu blir som lättast när vi är här uppe. Så det är mycket lättare att få till den där spänningen i toppen än vad det är med de flesta roddarna också. Så
Den här kommer få riktigt jäkla bra squeezy. Och nu när vi redan tröttat ut oss så är det perfekt att göra det. Kan man liksom kämpa upp det i draget i början och sen verkligen få sig den där squeezen. Så let's get to it. Nu jäklar går vi back to the classic. Vi ska köra lat pull-down behind the back. Och vi kör i en vanlig lat pull-down maskin. Det är inget speciellt med den här, utan det som jag tycker är, eller det som är speciellt med den är att det är lite hårdare stöd vid just sadeln när man sitter. Det kan göra så att du får lite extra tryck från benen där också, men det är ryggen som jobbar mest. Men nog om det, vi kör på en gång. Såra, ryggträningen är klar för idag. Yes. Helt jävla slut. Vi är klara igen. Ja, hur känner du dig? Jag känner. Ja. Känner mig jävligt upppumpad. Ja. Det känns bra, det känns bra. Sakta men säkert kommer vi uppåt, så det är nice. Det är riktigt nice. Bra. Det blir tunga övningar idag, men riktigt jäkla bra maskiner. Ni får kolla med era gym om de kan köpa in såna här maskiner, för det är nog otroligt bra utrustning. Man kan verkligen få till den här extra squeezen i dem. Jag kommer skriva ut det här passet i beskrivningen så ni kan kolla igenom och se hur jag kört. Och tack ännu en gång för att ni tittar. Gilla gärna videon och så får ni följa Oliver även på sin resa mot scen. Häng med oss och ja, kör vi. Kolla när vi tränar också. Ja, kommer grymt. Fortsätt så här. Bästa. Ta hand om er så syns vi.